Kerstin Linden och jag ska spela Lill-Märta, barn till Karl-Oskar och Kristina, den äldsta dottern. Och nu är jag 12, precis börjat sexan. Min favoritfilm är The Truman Show. Och min favoritskådis är Jim Carrey. Hur tror du det blir den här filmen då? Jag tror inte jag kommer skratta så mycket i den här filmen. Jag tror det kommer gå bra. Tror jag absolut. Det är en ganska allvarlig film. De var fina, kläderna. Det var så här... mycket kläder. Tungt var det. Säkert jobbigt för de som hade såna kläder varje dag. Alltså... det här Los och Lupus, du vet, som jag pratade om. Det är nog den avancerade liksom tv-grejen jag har varit med i. Men sen har jag varit med i en pjäs på Dramaten också. Och den var... det var jätteroligt, verkligen. Det var jättekul. Och det var då nog den mest avancerade i teaterväg. Ja, det är ju så här samma stil av berättelse. På något sätt som det kommer vara i den här filmen som i den pjäsen. Finns det någon skådespelare som du har hört du liknar? Alltså, det är många som säger att jag liknar Eleven i Stranger Things. Ja.